Tjabba du, jag heter William. Och jag heter Leo. Och nu ska vi köra lite mer på punkt 2. Och det var väl hit vi kom när vi avslutade. Antagligen. Förra gången. Så då antar jag att vi ska sätta en portal där. Och sen ska någon trycka på knappen där. Jag gör den där knappen. Jaha, du måste göra. Ja, vänta. Men hur ska den där få fart då? Jag vet. Jag ska ha en portal. Nej, vänta. En sådär. Ja. Sådär. Mm. Hoppa in där du. Sen ska du byta en portal. Ja, och det ska vara den röda jag byter. Nej. Jo. Ska det inte vara då faller du ner i den gula. Ja. Oh, I'm falling! Yeah! Kör. Jag tar en roll! Kan du följa mig på något sätt? Ja. Så. Sen ska jag... Och du ska byta bort... Du ska sätta den ljusblåa där sen, va? Ja. Okej. Okay. Ja. Då hoppar jag ner här och faller i oändligheten. Woho! Aj. Såg du vilken volt jag gjorde? Ja. Och så himla snyggt. Men jag har inte hunnit fixa så att ni ser Leo hela tiden nere i hörnet. Men jag lovar, jag ska fixa det. Nu går vi köra. Spring. Jag ser mycket bättre ut än dig ju. Nej. Jo. Nej, den blåa är mycket coolare. Kommentera gärna vem ni tycker är coolast. Precis, gör det. Och säg att Peabody är coolast, för då är ni bäst. Atlas bäst. Mwa, subscribers. Okej, nu ska vi sätta en. Du ska hoppa ner där, tror jag. Ja, men du måste få mig att flyga någonstans. Nej, jag ska hoppa ner här och bara, vad händer då? Då händer det. Ja, och därifrån ska du sätta en portal där, när du står på knappen. Och du ska sätta den ljusblå portalen där. Sätt den ljusblå portalen, nej inte nu. Nu får du komma tillbaka hit upp. Först sätter du båda portalerna där. Vänta, så här ska det vara. Ja, nej. Så, nu. Mm. Och när jag säger till så byter du ut den mörkblå portalen. Okej. Okay. Till. Vadå? Jag sa till. Till, va? Okej. Okay. Du fattar. Okej. Okay. Nu, ja, det kommer en boll här. Och så ska du hoppa ner och ta den. Om du släpper ner mig i vattnet nu så är du en dålig vän. Okej. Jag skulle gärna göra det. Du måste kasta upp den. Hur ska jag kunna kasta upp den? Jag vet inte. Så, ungefär som du gjorde. Hoppa och släpp. Nej, det går inte. Vänta, då får jag ta emot den där uppe då. Mm. Så! Yay! Vänta, nu ska den upp dit också. Vart är dit? Ja, men det är inte så svårt. Så. I thought you'd be faster at this, but I can appreciate the desire to stop and smell the testing. Andra testkärnor. Vad fan, kärring. Smell. That's the stench of my utter disappointment. Vi klarar här. Ja. Det är lite tråkigt att de alltid visar hur man vinkar. Ja, varför kan de inte ta typ så här? Och visa hur man dansar. Remember when I told you that you were the only subjects to pass the calibration test? Let's dance. Nej. Jag dansar heller. Vill du inte göra stensax på med mig? Åh, den här då?
Den här är roligt. Den kommer jag inte ihåg med. där, hoppa. Hoppa ner där. Så. Ja. Wow. Oh. Oh, nej. Haha, epic fail. Sätt tillbaka portalen då. What the fuck? Nu, nej. Nej, men vänta. Nu. Okej. Okay. Va? Ja, jag ska trycka på den i farten. Ja, men jag måste också vara där på något sätt, så... Nu, okej. Okay. Men då får du skicka iväg mig igen. Nej, jag vet. Nej, du måste visst skicka iväg mig. Nej, men skicka iväg mig istället. Sätt in en portal där. Ja. Ja, det gör vi. Så, tyst Nils. Nej, det har du inte. Om du... Först skjuter upp mig... Dit. Ja. Och sen när jag har gjort det så byter du den portalen som var kvar där borta dit. Och så flyger jag ner dit och upp dit. Okej, och det här verkar lite avancerat, men okej. Mm. Hoppa. Jag ser dig så... blå dit. Har du tryckt? Tryck. Yes! Okej, vad sker ändå där? Sådär. Okej, vi kör en testkammer till. Ja, det gör vi. Det är så kul det här spelet. Plus att det gick så fort. Ja, precis. Det är lite roligare när man kommer till de svårare, för då... Ja, då tar det som... Då får man spela lite längre. Ja. Jag råkar vinka. Hej då! Kolla här då. Aha, nej fan. Spela då. Ska man typ såhär retas med den andra? Oh, what are you doing? Sluta! Aha. Take that. Jaha, det är... Då ska här. En hoppa upp här, va? Det ser så jävla skoj ut nu. Man får se, titta på mig. Yeah! Wow! I'm flying! Ja! Det var ju lätt. Ja. Och sen sätter vi den där, och så sätter vi den där, och så bara... Wow! Jaha, vänta, gör det där du, så går jag igenom här då. Så tar jag en portal där. Och en portal där. Så, nu kan du flyga igenom. Ska jag det? Okej. Okay. Men hur ska jag komma dit nu? Nu ska jag gå upp här, tror jag. Vad ska du göra där? Det ska jag inte. Vänta, finns det, kan man sätta portal där på? Kan man sätta en portal där på? Här ja. Under. Där. Nej men ovanpå. Ja, här. Ja. Bra. Låt det vara så där. Okej. Okay. Rör ingenting. Nu måste jag ner igen. Hey! Jaha, sorry. Ja. men då måste jag flyga igen. Ja men det kan du bara göra så där. Så, nu. Nu borde den här testkammaren vara klar också. Nej, det var det inte. Det var inte. Så lätt. Hallå, vart tog jag vägen? Här. Ja, precis. Så. Aha, min portal. Shit. Trollface. Skjuta. What the f... Där! Det var något som hände med min portal. Okej, där. Hur ska jag komma åt dem där då? Så här. Nej men öppna den där igen. Eller vänta, ja du kan göra så där. Men det funkar ändå inte. Gör det ju. Stå på knappen bara. Så vet jag hur jag kommer dit.
Och det gör jag genom att göra så där. Och hoppa på den här. Hej! Här vet jag dock inte vad jag ska göra. Du ska... Vänta, så här kanske. Hej då! Men vänta, kolla bakom dig. Ja, jag ser de här två sakerna. Kan jag få titta ut härifrån? Okej. Okay. Fast jag tror att du ska hoppa där men, eller någonting. Kolla, jag vet, det är någon som ska hoppa liksom där nerifrån. Hit. Och så ska man komma in i den där och komma ut ur den där i full fart så man landar där. Ja, men då ska du... Jag tror man behöver typ en kub eller något. Ja, där uppe kuben är, kub. Är där. Ja, men då gör vi bara så här. Det här fixar jag. Detta fixar jag. Det här ser ut som ett jobb för Leo. Mm. Så, bra. Sådär då. Nu ska du flyga igen. Nej, men du ska bara ta kuben och lägga där. Här, jag har en kub åt dig. Tackar. Tack. Så. Först måste du gå dit. Du ska komma dit. Jag ska lägga den där. Okay. Och den där. Det blir bra. Men vänta, stanna här. Du måste upp. Ja, jag fixar det. Så. Fixar. Nu kan du flyga. Jag flög. Och så ska du ner där. Du kan gå ut. Yay! Yay! Sådär, det där var fyra testjammers. Hörde du vad hon sa? Nej, det gjorde jag inte. Men, whatever. I alla fall så blir det väl några mer portals sen, visst? Ja, klart. Men, hejdå. Hejdå.